going to noon. Now you're there today. For sure, God, thank God for the time you've been for shit. For sure, for Lord, at the distance of your look. Oh, what first, oh, and the new, we will go in the new. To be you so long from me. Oh, interview. I think skal ordna sig. Om du finns kvar här hos mig, så ska allt bli bra. I mina drömmar går vi samma vägar, du och jag. Och när jag vaknar så är du så långt från mig. Gå inte nu, allting ska ordna sig. Och var du kvar här hos mig, så ska jag.